Tack fru talman. I en interpellationsdebatt här förleden med migrationsministern så fick jag ett svar som jag tyckte var rätt anmärkningsvärt, och det var på en följdfråga. Jag tänkte höra med statsministern om man delar det synsättet. Frågan var, om man tar 3 stycken arbetssökande med likvärdig kompetens, utbildning och erfarenhet. En från Sverige, en från Indien och en från Kina. Min fråga var då till migrationsministern, har då den svenska sökanden mer rätt till jobbet i Sverige än de övriga 2 sökande? Och svaret från migrationsministern var nej. Ingen har rätt, mer rätt än någon annan till jobbet. Jag tycker det är rätt anmärkningsvärt, för jag har uppfattat det nya reglerna för arbetskraftsförvandling så att det är just när det inte finns kompetens i Sverige som arbetsgivaren har rätt att söka kompetensen utanför Sverige. Och min fråga är till statsministern. Delar statsministern migrationsministerns synsätt på den svenska arbetsmarknaden att svensk arbetskraft med rätt kompetens, utbildning och erfarenhet inte har mer rätt till jobb i Sverige? Tack. Tack statsministern. Ja, fru talman, i princip alla frågor här har handlat om ifrågasättande av arbetslinjen, och det är möjligen så att säga en väldigt konsekvent hållning att det finns stort motstånd mot detta. Det här är ytterligare ett exempel på detta. Vi har öppnat Sverige för arbetskraftsinvandring, det är korrekt, under stort motstånd från delar av oppositionen. Ordningen är den att man har ett jobberbjudande i Sverige där det är en arbetsgivare som bedömer att det här är rätt person för oss att anställa givet hur utmaningar i företaget ser ut. Och då tycker jag att det inte är upp till oss via myndighetsprövningar eller styrning att tala om för den arbetsgivaren vad som är rätt och riktigt. Vi har öppnat upp en arbetsmarknad som kan täcka hela världen, och vi tror att det i grunden är bra att sända den signalen att många fler är välkomna att komma till Sverige, komma hit och arbeta, en arbetskraft som uppenbarligen behövs i delar av verksamheter och företag och som man uppenbarligen har svårt att hitta på den svenska arbetsmarknaden. Då är vi tillbaka till det som lite var en diskussion sedan tidigare. Vi har den delningen. Den utbildade, kvalificerade arbetskraften är kraftigt efterfrågad. Stora grupper har svårt att hävda sig, och för dem försöker vi utforma en aktiv arbetsmarknadspolitik som för dem närmare arbetsmarknaden. Tack för det.